for reasons I hope you do. For reasons I hope you, I love you. I love you. Lyft upp dig då. Det här är en bastutunna. Vad är bastutunna? Här bastar man. Mickan och Johan har parkerat sina skidor här. De har låtsas åka skidor. Men de har egentligen parkerat sina skidor här. Det är inte dem. Jo, det här är Johan och Mickans. På riktigt. Ja, så är de inne i bastutunnan nu. Vi kan gå in och titta. Hur man det på riktigt? Jag vet inte. Är det låst? Ja, men de har låst in sig. Ja, de låste in sig. Ja, de är säkert här inne. Ja. Men om man rider på den här då? Här har han stavarna också. Jo, han sprucker lite här uppe. De här är fina. Gått Vasaloppet på 10 timmar och 45 minuter. Står det så? Nej, men Johan berättade att han har kört Vasaloppet med de där skidorna. Säg verkligheten. Verkligheten är sån, Oliver. Gör inte det. Tror du jag snackar skit? Tror du att jag snackar skit? Ja, kanske jag gör också. Vem vet? Thank you.
Thank you.